Följande ämne som vi har under kursen är alltså endogena hasarder, och endogena hasarder är ganska långt repetition från natur, geografin i kurs 01. Och det här endogena hasarderna, så måste man ju då börja med att förstå då jordens inre struktur, och då måste man förstå att jorden då bildades, när jorden bildades, och det där, hur vårt solsystem har bildats, och när jorden började täta sig till en stenplanet, det är ju tredje stenen från solen, och så måste man ju förstå det här, man måste komma ihåg ord som Big Bang och supernova-explosion för 4,6 miljarder år sedan, och det var ju då som vårt solsystem uppstod. Och därifrån här stammar ännu den här enorma hettan som vi har i jordens inre, och det här hettan som beror då på att den blev trapped, alltså instängd från jordens första tid, och så beror också det här enorma hettan i jordens inre på radioaktiva processer som hela tiden genererar värme. Jordens endogena hasard ska man ju, eller endogena struktur, förlåt, ska man ju kunna, och jorden har olika lager på det här sättet utifrån inåt. Nå, om vi tittar här längst inne har vi den inre kärnan byggd av järn och nickel, och trycket är ju så otroligt stort att den innersta kärnan, trots att den är varmast, så är den fast. Den yttre kärnan är flytande, består också av järn och nickel, men trycket blir mindre hela tiden när man rör sig utåt från den innersta delen av jorden, så därför är järn och nickel i flytande form, eller i plastisk form då, här i yttre kärnan. Och i den här yttre kärnan så sker det hela tiden så här konvektionsströmmar, alltså värmen gör att det här smälta stenmaterialet rör sig uppåt, åt sidan, neråt, uppåt, åt sidan, neråt, och på det här sättet så uppstår det livsviktiga magnetfältet som jorden har runt sig, alltså magnetosfären som skyddar mot solvindarna. Och ett bevis för att det finns en magnetosfär är ju då nordsken och sydsken, alltså aurora borealis, aurora australis på nord och syd, södra halvklotet, som visar att det här magnetosfären är som tunnast vid polarna. Där går den här magnetosfären in, och det mest då vid nordpolen och sydpolen, som man då kan se de här nord- och sydskenen. Sen går vi utåt och så kommer vi till det här tredje lagret av jorden som heter mantel, och den delas in i två olika lager. Vi har lower mantle och upper mantle. Lower mantle då heter mesosfär och är mera det där sten, alltså fast material, och den övre delen av manteln heter astenosfären, och den är plastisk till sin natur. Och det är den här astenosfärens konvektionsströmmar då som får tillstånd att litosfären som ligger ovanpå astenosfären rör sig på olika sätt, och det är den här rörelsen som vi idag ska då gå igenom i den här timmen. Längst uppe finns det jordskorpan då som ligger på astenosfären, och jordskorpan är uppbyggd som pusselbitar, litosfärplattor. Man ska inte använda ordet kontinentalplattor, för det finns ju också under havet. Så därför talar man om oceanisk litosfär och kontinental litosfär. Nå, nu vet vi att jordens lager är den fasta inre kärnan, flytande yttre kärnan, både av järn och nickel, men trycket skiljer sig. Lägre manteln är alltså mesosfären, övre manteln är astenosfären, och jordskorpan som är jättetunn. Nå, skorpan skiljer sig lite om man tittar på oceanisk och kontinental skorpa. Den kontinentala skorpan är tjock men lätt, uppbyggd av granit, och den oceaniska jordskorpan är uppbyggd av basalt och den är tunn men tung. Alltså densiteten, tätheten är större i den oceaniska skorpan än i den kontinentala skorpan. Det kommer vi att behöva kunskapen av då vi börjar röra plattorna mot varandra, alltså oceaniska som far under den kontinentala och så vidare. Det är skillnaden mellan dem. Jag tänkte behandla det, ni har de här bilderna kopierade, men jag tänkte behandla ämne genom att visa en video om det här. Och medan jag visar den så berättar jag lite kort om de olika plattrörelserna. Hoppa lite i videon för att få det att rymmas på 15 minuter. Och det här är just ett exempel på hur ni kan använda videorna sen när ni gör er egen som video. Nå, när vi talar om de här plattrörelserna så
har vi olika sorter. Och hela de här plattrörelsen, här har ni en kastrull, de baserar sig på konvektionsrörelserna. Det är samma i en vattenkastrull. När man värmer den så rör sig materialet uppåt, sidan, neråt. Och när den här skorpan ligger ovanpå den här rörelsen, så förstår ni ju att de här plattorna kommer att börja röra sig på olika sätt. Den här första olika rörelserna som de här finns då, som det finns om man talar om litosfärplattor, så är mot varandra som ni ser här, det är kollision, alltså det är en destruktiv zon, det finns olika typer, så har vi divergens, en konstruktiv zon, och så har vi en parallell rörelse, alltså transformation eller transformplattgräns, där ena plattan rör sig ditåt, andra plattan rör sig ditåt, och på det sättet så kommer det att glida och bli en våldsam friktion, och de hårdaste jordbävningarna hittar man just vid de här transformationerna, till exempel i Nordamerika på västkusten, så har vi den stillahavsplattan och nordamerikanska plattan glider då parallellt bredvid varandra och bildar den enorma San Andreas-förkastningen. Här har vi en subduktionszon eller en konvergenszon, där är så som jag sa divergenszon. Kärbarn har många namn och de kommer vi att gå igenom. Nå, om vi tittar lite närmare på de här olika plattgränserna då, hur de är, så börjar vi då med kollisionszonen kommer vi att börja med. Och det finns tre typers kollisionszoner. Det finns oceanisk platta mot oceanisk platta som bildar öbågar, till exempel Japan är en sån här öbåge eller sån här island arcs. Och det beror på att den här stillahavsplattan kommer att tränga under eurasiska plattan. Och ni ser ju att eurasiska plattan på det här stället har hav på sig. Då det är oceanisk och oceanisk. Och när den ena, de är ju helt enkelt tunna och tunga på det här stället båda två. Och det kommer att leda till att den ena tvingas under den andra. Och det är stillahavsplattan som subducerar. Alltså förstörs. Det här är en destruktiv plattgräns eller så kallad kompression, och det är då alltså subducerar den här stillahavsplattan, smälter till lava som kommer då, magma som stiger uppåt och kommer ut som lava genom vulkaner. Och därför skedde den här jordbävningen också vid Japan som ledde till det här våldsamma tsunamin då för några år sedan, och jordbävningarna är lite olika på olika ställen. Här är de ytliga som ni kanske förstår, och när vi rör oss mera västerut så kommer de att bli djupare och djupare och djupare, de här jordbävningarna. Så öbågar bildas när en oceanisk platta möter en annan oceanisk platta. Efter oceanisk kollision så ska vi titta lite närmare på när en oceanisk platta och en kontinental litosfärplatta kolliderar, och då ser ni här hela tiden har vi ju konvektionsströmmarna här, och nu rör sig då en havsplatta under, alltså subducerad under en kontinental litosfärplatta, och då bildas det inte öbågar utan veckberg. Och i det här subduktionsområdet, exakt här, och vi talar om Nazca-plattan, alltså sydamerikanska plattan, och Anderna har ju bildats här, en del av kordillererna, bergskedjan, som i Nordamerika heter Rocky Mountains. Så här som det subducerar bildas då en djuphavsgrav, exempel Marianagraven. Här smälter det till magma som stiger upp och kommer ut som lava i de här stratovulkanerna. Och jordbävningar uppstår också, häftiga sådana, i de här subduktionszonerna mellan en oceanisk och en kontinental litosfärplatta. Här ser ni hur mycket jordbävningar det förekommer vid Sydamerikas västkust just på grund av det här. Och där ser ni att de är ytliga. Här är jordbävningen ytliga här på det här stället. Och så blir de hela tiden då djupare och djupare när vi rör oss subducerar neråt. Så det bildas alltså djuphavsgravar, veckbergskedjor och stratovulkaner på de här områdena. Och jordbävningar som endogena har sa där. Sen ska vi titta på den här konvergensen, alltså den destruktiva plattgränsen. Nu har vi inte en oceanisk-oceanisk, vi har inte en oceanisk och kontinental litosfärplatta, utan vi har två kontinentala litosfärplattor som kolliderar. Och exempel på det här är ju Indien, där Himalaya har bildats i de nordliga delarna av Indien. Och nu ser ni att det skiljer sig ganska mycket, för det sker ingen subduktion, de bara väcker
kastas in i varandra och far uppåt. Och på det här sättet då som sagt har Himalaya bildats, ingen subduktion utan bara destruktiv ihopskrynkling av varandra. För de är båda tjocka men lätta och då kommer ingen där att tvingas under den andra. Här ser ni hur Indien har Bram kommit in och här har vi fått Himalaya-bergskedjan. Indien har ju varit fast i Australien länge sedan, 200 miljoner år sedan, och vandrat genom platt tektonik norrut på det här sättet och kolliderat in då i den här asiatiska kontinenten, då indiska och eurasiska plattan har den vandrat uppåt och bildat Himalaya här. Också vid tibetanska högplatån då i skuggan av Himalaya. Och på det här sättet så sker det alltså ingen subduktion. Sen har vi en annan platt gräns som vi tittar här, så har vi divergens, så det är den första konstruktiva plattgränsen. Konstruktiv heter den för att det bildas alltså nytt havsbotten, och det här kan man bevisa ganska lätt genom att havsbotten är ungt på det här stället i den mittatlantiska eller mittoceaniska centralryggen, och ju längre man rör sig bortåt österut och västerut från den här mittatlantiska centralryggen så blir havsbotten äldre och äldre. Så den yngsta jordskorpan hittar man alltid vid divergenszoner, konstruktiva zoner eller extension som det också kallas. Nå, om man tittar lite var det finns sån här zoner på jorden så ser vi här, ser vi hur två plattor divergerar och tränger det upp magma och bildar stelnad lava i plattgränsen där de divergerar. Exempel är eurasiska och nordamerikanska plattan som divergerar här och då ser vi en ö, Island, där det händer ganska speciella saker. Här har ni mitt oceaniska centralryggen här som löper genom alla stora oceaner förbi Afrika, Sydamerika och hela Europa. Nå, om vi hoppar in i Island lite närmare så ser vi det här hur det sker. Och Island är en ganska konstig ö. Den blir större och större hela tiden för att den rör sig västerut och österut. Och den här, det här materialets ålder är också olika gammalt på olika ställen. Då ser ni ett 0,7 miljoner år här i sprickan. Och när man rör sig då västerut på Island så blir det 3,1 miljoner år gammalt material. Och yngsta sedimenten har vi ju här. Och där ser ni eurasiska plattan och nordamerikanska plattan. Som jag sa, att det är som divergerar, så här bildas det nytt land och här bildas det havsbotten. Efter Island, alltså divergenszoner, så skulle vi kunna titta på ett annat ganska speciellt fall. Och jordbävningar förekommer det förstås också i de här divergenszonerna då vid Island. Sen så hoppar vi in i Afrika och tittar på Great Rift Valley, The Great Rift här på det här området. Då har vi två kontinentala plattor, somaliska här, Somalien i Afrikas horn. Där har vi då som jag sa då Somalia, Afrikas horn, och där rör sig två plattor ifrån varandra och där kommer det vulkanism, otroligt stora vulkaner. Och det kommer att leda till att Somalia kommer att röra sig bort från övriga Afrika om den här fortsätter. Och där ser ni att det bildas nytt hav, Röda havet, det här vid Arabiska halvön. Och på det här sättet kommer det alltså hornet att skilja sig från övriga kontinenten Afrika, afrikanska och somaliska plattan. Sen den tredje formen av plattrörelse är ju transformrörelse som jag sa. Och i den transformrörelsen rör sig två plattor parallellt i olika riktningar. Här ser ni på Nordamerikas västkust så kommer Los Angeles och San Francisco att röra sig så att de blir parallellt bredvid varandra. Och på det här sättet så sker det, och den förkastningslinje som har bildats här heter San Andreas-förkastningen. Och det är helt otroliga krafter och jordbävningarna är absolut störst på det här området. Sen hade vi då hotspottar som vi kommer att titta närmare på när vi talar om vulkaner och vulkanism, och då bildas det alltså hotspot-öar, sådana öbågar som inte beror på oceanisk sån här subduktion, utan det här beror på hotspot, exempel Hawaii och Samoa-öarna och Kanarieöarna kommer vi att titta lite närmare på. Det var alltså endogena hasarder och hur jorden är uppbyggd och hur allting funkar. Den här videon kan ni titta på själva, Plate Boundaries heter den, så där kan ni gå och titta på den.
Och den här ordlistan som jag sa och de här bilderna har ni kopierade, där kan ni gå igenom och se hur de här plattorna rör sig. Litosfärplattorna ska ni kunna, ni ska veta eurasiska, nordamerikanska stillahavsplattan, sydamerikanska, nattsafrikanska plattan, indoaustraliska plattan. Ni ska veta de här små kokosplattorna och karibiska plattorna, alla de här, hur de rör sig. Och de rör sig i olika hastighet som ni ser här, hur många centimeter per år.